God kväll och välkomna till Spelkult. Jag är Daniel Ros och ikväll så tänkte vi ta en titt på Star Wars X-Wings mer strategiska storebror, nämligen Star Wars Armada. Star Wars Armada är ytterligare ett rymdspel försatt i Star Wars-universet, undertecknat Fantasy Flight Games. Spelet är en gigant med fantastiska miniatyrer, men kräver också en gigantisk spelplan om närmare 1x2 meter. Men vad skiljer detta från dess mer än 3 år äldre lillebror? Den största och mest uppenbara skillnaden är skalan. Storleksmässigt så är allting krympt för att kunna tillgodose mycket större och episka strider. Det som tidigare i X-Wing var Huge Ship har nu krympts till att bli Small Ship som Corellian Corvette. Det ger också möjligheten att ta in Star Destroyers som i X-Wing inte hade fått plats på spelplanen. En annan stor förändring är hur man hanterar förflyttning och actions. X-Wings miljoner templater ersätts av ett universalverktyg. Du tvingas heller inte välja förflyttning i förväg, utan får till och med mäta och justera svängar efter behov. Skeppen är dock mindre svidiga och tvärtom X-Wings planeras actions i förväg. För de större skeppen så gäller det upp till 3 runder i förväg. Behöver du ändra hastigheten så är det dessutom en egen action som måste planeras i förväg. Annars är du fast med den hastigheten du valt sedan tidigare. Skvadronernas förflyttning är betydligt friare. Du får skjuta och flytta fritt i 360 grader. Men om du inte fått stöd av ett större skepp så tvingas du välja att antingen skjuta eller förflytta för de skvadronerna som inte fått kommendering av ett större skepp. Just attackordningen skiljer sig också från X-Wing. I Star Wars Armada skjuter man först och frågar sen, eller snarare flyttar därefter från de större skeppen. Tvärtom mot X-Wing där man flyttar först och skjuter sen. Just den här lilla ändringen gör spelet så oerhört mer strategiskt. Eftersom man måste planera i förväg för var motståndarskeppen kommer att hamna för att sen kunna få skottrans. Medan man i X-Wing bara enkelt kan flyga in och skjuta, så vet man inte vilken skottposition man kommer ha om man inte planerat in motståndarskeppen. En enkel miss i förflyttning kan göra att du blir måltavla för alla motståndarens skepp innan du själv hinner skjuta. Det är också Star Wars Armada mycket mer skoningslöst för missar och felplanerade manövrar. Tärningar är en annan större skillnad. Det finns inga försvarstärningar, utan försvarstärningar ersätts med försvarstoken som kan exhaustas och inte får användas under resten av rundan innan det återaktiveras. Däremot så är attacktärningarna indelade i 3 olika kategorier. Svarta, blå och röda. De svarta är på kort avstånd, de blåa är på mellanavstånd och de röda är på långt avstånd. Så vilken färg du har på dina attacktärningar avgör också hur långt du når med dina attacker. Varje skepp har dessutom 4 olika zoner där varje zon har var sin armament för de olika attackerna. Där den bakre delen oftast är den som både har minst försvar och minst attacktärningar. Sköldar hanteras olika från X-Wing och Armada. Istället för massa sköldtokens så har alla skepp 4 dials för de olika zonerna som man justerar när man tar stryk innan attackerna går in på hull. Det är naturligtvis mycket smidigare än att ha en massa tokens, men å andra sidan betyder det en massa fippel och riskerar stöta till skeppen eller lyfta upp dem när man håller på att justera de här shield dialsen. På samma sätt så har även skvadronerna en dial för deras hull points som man slipper ta skadekort för dem. Och liksom de större skeppen så innebär det ännu mer för de mindre skvadronerna att de nästan måste lyfta upp de här skvadronerna för att kunna justera hur mycket skada de har tagit. Skvadronerna har även en activation slider som man skjuter från orange till blått och tvärtom för att markera att de har varit aktiverade under rundan. Den innebär också massa fippel, och även om det inte är lika viktigt var skvadronerna står så tycker jag så är det lite frustrerande att de måste lyftas upp eller knuffas till varje gång de ska aktiveras. Istället för försvarstärningar så har man då försvarstokens som varje skepp och varje named squadron har. Som kan exhaustas 1x per runda för att begränsa attacken. Eller flytta över till andra sköldar, halvera den eller helt enkelt cancellera ut tärningar. Varje exhaustad token refreshas till nästa runda, och är man riktigt desperat så kan man dessutom diskarda den exhaustade tokenen
för att använda den ytterligare en gång samma runda. Det ger försvaret betydligt mer strategiskt och mindre slumpartat. Men å andra sidan så kan attackeraren slå accuracy på sina tärningar, vilket kan disabla försvarstokens. Varje spelare måste välja en commander i Armada. Max en commander och minst en commander. En commander påverkar alla skepp i hela spelet med en specialförmåga. Och kostar därefter. En bra commander kan kosta som ett mindre skepp. Till skillnad från X-Wing så kör man alltid med objectives i Star Wars Armada. Även i turneringsspel. Objective är inte ett mer ingående uppdrag på en hel sida. Utan är en lek av olika objektivkort. Där motståndaren väljer tre stycken. Och den som har initiativ tvingas välja en av de tre valda. Som ger en fördel till andra spelaren. Det kan vara allt från minibälten. Eller att andra spelaren får chans att varpa in skepp efter spelet har startat. Sammanfattningsvis kan man ändå säga att Armada lider av flera av samma problem som X-Wings startset har. Grundsättet räcker helt enkelt inte till. Visserligen så finns det betydligt fler skepp i Armada. Men Armada handlar också om de stora episka slagen. Och den känslan får du inte av bara ett grundset. Dessutom så poängterar reglerna tydligt att ett standardspel handlar om 300 poäng. Och efter våg 2 så kommer det dessutom ökas till 400 poäng. Medan man i grundsättet bara har 180 poäng. Och det innebär såklart att du måste köpa minst dubbelt så många skepp för att kunna turneringsspela. Som tur är så har det precis släppts en första våg expansionsskepp. Och var därför beredd att betala minst det dubbla av vad grundset kostar för att komma upp i grundkravet för en vanlig match helt enkelt. Star Wars Armada är inget billigt spel i grund. Listpriset kanske ligger på runt 1000 kronor och flera butiker säljer förvisso för 800 kronor. Men med tanke på att man måste lägga till minst det dubbla för att nå minimumkravet som spelet själv förespråkar så blir det ännu dyrare. Det är verkligen någonting att ta med i beaktning när man väljer spelet. Varför kallar jag då detta för X-Wings mer strategiska storebror? Armada är ett mognare, djupare spel än X-Wing. Som ändå kan vara rätt snabbspelat. Men när man är ute efter ett snabbt casual-spel så lämpar sig inte på samma sätt som ett turneringsspel som X-Wing. Däremot förmedlar det verkligen känslan av stora episka rymdstrider. Med skvadroner som beter sig som svärmar runt de större och klumpigare rymdskeppen. Såväl förflyttningen som idén med Command Dials förmedlar känslan av en svårnavigerad Finlandsfärja med en alltför stor besättning. Slutligen skulle jag vilja rekommendera Star Wars Armada till de som vill ha ett mognare, mer strategiskt spel för längre spelkvällar. Med ett tydligt varningsfinger för att kostnaden kan skena iväg och att det är betydligt mer skoningslöst och kan vara lite frustrerande i början för de som är vana vid X-Wing.